Det som intresserar mig med Langaren är att det så tydligt sätter fokus på vårt förhållande till naturen. Och det har förändrats på de 120 åren som har gått sedan den blev anlagd som söppeldeponi. I början av 1900-talet så var naturen stor och vill och uttämmig. Den kunde tåla hur mycket som helst av vårt söppel. 120 år senare så har vi tämjt naturen totalt och den är sårbar och bräcklig. Och alldeles överlässet av vårt söppel. Det finns plastpartiklar i de djupaste världshaven och på de mest avlägsna regionerna av Antarktis. Mitt projekt heter Allt som för var dött. Själva titeln är ett citat från en väldigt känd salme som heter Den blomstertid nu kommer. Den är en sån som i Sverige blir synk på var skolavslutning för sommarferien begynner. Och textraden Allt som för var dött, nästa textrad är Skall bli återfött. Det handlar om en slags jämförelse av någonting. Egentligen är Langöyärna bara ett enda stort söppelberg med Rusten Söppel. Mina skulpturer är tänkt som någonting slags nytt liv som spirar ut från det, det döda söpplet som ligger under. Och för att förstärka det så kommer de upp med en Rusten stålflate, den biten som är närmast backen. Och så blir det en ganska matt metallflate emellan och höjblanka toppar på de här skulpturerna som ska fånga sollyset. Och det blir en grupp på åtta skulpturer och det höjaste blir upp i syv meters höjd. Jag är egentligen van att jobba hands-on på mina skulpturer, helt och hållet i trä och sten. Stål är ju inte ett material som jag behärskar och svejsing kan jag inte. Så jag har fått hjälp av Eskil Tinn som är både arkitekt och smed och som från en mängd laserskåna pusselbitar i metall svejsar samman skulpturerna så de blir som fasettheter. Och min jobb består då mest i att stå och pussa dem och det var viktigt för mig också att kunna vara så delaktig i processen som möjligt. Jag må få tatt på skulpturerna ont innan de får lämna mig. Idén kom egentligen från att jag driver och dyrkar Asparagus i hagen för tre år sedan. Då fick man gräva en stor grupp och så fyller den med massa söppel, hästrik och gammal tang och allt möjligt skit som jag kunde finna. Och satte ner de där bläcksprutaktiga rötterna nere i jorden. Och så någon månad senare så kommer de där fantastiska formerna som, med en sån kraft som liksom spränger sig upp av backen. Någonting måste dö för att något annat ska leva, det är en slags förutsättning. Jag tänkte att det var en intressant parallell till Langöarna med allt det där rustna Söpple som ligger under backen som kommer upp som någon slags nya spiror i den här organisk-mekaniska formen. Samtidigt så har naturen också gått ifrån att vara en, en produktionsplats och blivit en mer en rekreationsplats där man använder den för fritid, koppla av, lek, spel. Det är en slags stor äventyrspark i vårt förhållande till naturen idag. Det tänker jag också är intressant. Men här är liksom anlagd som en slags stort lekeland för vuxna egentligen. Och jag tänker också den pekar framåt på vårt förhållande till naturen och våran, de industriella anläggningarna från en tid blir någonting annat. Så man kan ju se för sig att om 50 år kommer de stora oljeborrplattformarna i Nordsjön blivit gjort om till gigantiska badland med jacuzzi med utsikt över Nordsjön och vansklier från toppen.